Tänkte vi skulle prata serve. Jag satte rubriken när jag skulle skriva det här avsnittet, få en bättre serve. Och då är det direkt några saker som jag tänker, saker som jag ser runt om oavsett nivå. Jag ska inte säga att man gör fel, men man kan göra det bättre. Om vi börjar i den här änden. I reglerna för serven står det att vi får träffa bollen i midjehöjd eller ovankant höfthöjd. Och det är förhållandevis få som utnyttjar den här höjden. Varför jag vill att man ska utnyttja höjden, det är för att det ger oss möjlighet att ha en flackare bollbana, och en flackare bollbana, det blir också en lägre studs, vilket gör att serven är svårare att returnera än en bollbana där vi slår bollen uppåt när den lämnar vårt rack. Vanligt misstag enligt mig, och det är var vi träffar bollen i förhållandevis till kroppen. Träffar vi den väldigt nära och dessutom bakom oss, så begränsar det oss i vår sving och vi får kompensera mycket. Ofta ser jag spelare som får träffa bollen på insidan och kanske till och med topspin här inne för att bollträffen är för nära kroppen. Så då kommer vi med en sån träff som ger oss sidspin och kanske till och med topspin. Här är min rekommendation att vi träffar bollen en armslängds avstånd ut. Här får vi mycket lättare att ha en slice på bollen, vilket då gör att bollen kommer att studsa lägre på andra sidan om vi får till lite spin på bollen. Slicen utifrån kroppen. Likaså att vi begränsar oss genom att ha bollträffen bakom kroppen istället för framför. Så utifrån kroppen och bollträffen framför kroppen. Här framför. Istället, det har varit bra med en extra boll där. Istället för att vi är här bakom i träffen. Här framme kommer vi alltid vara starkast. Vi kommer kunna ha hjälp av vår release i kroppen i servrörelsen. Utgå ifrån att det är med höften du siktar. Något förenklat, men tänk att armen går som mest naturligt i den här pendeln. Så hur vi siktar in här kommer att avgöra mycket hur avkopplade och hur mycket vi kan få ut av kroppen, armrörelsen i vår servrörelse. I det här fallet här. Här är det lömska. Om jag ska serva, jag är högerhänt och jag ska serva i backhand-diagonalen, då är det ganska förlåtande att jag står här, har min bollträff sent, och så att jag stänger banan något med höften. Jag kan ändå spela över hela rutan på andra sidan. Men om jag har exakt samma servteknik och går över på forehandsidan, då hamnar jag i problem. För härifrån, om jag står exakt likadant, då har jag blockat den delen av servrutan. Och om jag dessutom har en träff som är något bakom mig, så blir det väldigt svårt för mig att spela över hela rutan i den diagonalen som jag ska serva. Så här behöver jag öppna upp något så att jag siktar med höften och har möjlighet att träffa över hela, och återigen få fram träffen framför mig för att ha banan öppen. Men det är många som inte tänker sig för, utan man ställer sig här och så har vi stängt. Vi vill ju ha en teknik som är så lik som möjligt vid varje repetitionstillfälle. Så ju mindre vi behöver kompensera, ju mindre vi behöver justera för att vi inte har bollträffen på rätt ställe, ju bättre är det, så det ska vi söka. På tal om flack bollbana, det är kopplat till slicen vi sätter på bollen, absolut. Men att tänka på, träffa inte bollen så här för att nå den här backspinnen eller underskruven på bollen, utan vi träffar den på den. Sen därifrån så skalar vi den framåt, så når vi en backspin i paddel. För om vi träffar bollen under till så kommer den lyfta från racket uppåt, och vi får inte alls den flacka bollbanan vi vill ha. Så det är ett tips för serven, men också för alla andra slag i paddel, hur vi träffar bollen för att få den här flacka bollbanan. Tack. Du har sett väldigt skeptisk ut till några tips. Och när ni servar så tycker jag att ni ska ha en klar bild i huvudet och tänka på var ni ska bli av efter serven, så att ni ser vilken position ni ska ta och att vi rör oss dit så fort som möjligt. Jag ser på tok för många som tränar serv, slår sin serv och sen kanske till och med går bakåt för att ta nästa. Servrörelsen ska vara så att kroppen är på väg fram till den position vi ska, och det ska vara inbyggt.
Därför föredrar jag att träna serv där man också lägger in första volleyn. Så att den spelaren ni tränar slår sin serv, kommer fram i rätt position och slår sin volley, sen tillbaka till serven. För det här hänger ihop och det är jätteviktigt att det hänger ihop. Så tänkte jag runda av alltihop med lite servträning och det är Olle Andersson som kommer att träna serv. Vi börjar med en diagonal serv där Olle söker serven mot sidoglaset där jag vill ha första volleyn sen mot den ytan som har öppnats upp. Öppna yta, använd yta, ett av våra grundkoncept i padel. Vi kan börja Olle serva mot glaset här. En gillar vi. Och här beror det på vilken nivå du spelar på och vilken nivå motståndarna har. Vi kan få ut väldigt mycket av vår serv, att sätta motståndarna under press, kanske till och med få en del poäng på vår serv genom att serva mot sidvägg med en tung slice och att motståndarna inte hanterar den returen som kommer ut från sidväggen. Dock, om jag spelar australiensisk uppställning så jag ska över på den sidan, då kan det vara vanskligt att jag servar stenhårt mot sidoglaset, för då får jag en väldigt lång väg fram att täcka den ytan jag måste täcka. Så där kan det vara smart att serva mer med så kallad stängd bana, eller där man stänger banan så inte öppnar upp vinklarna för motståndarna, att serva på motståndaren istället. En annan grej att tänka på om jag då servar med den tredje riktningen vi kan serva på, vilket är rakt, att jag inte servar så djupt i rutan utan något kortare, kanske här istället för fulla längden. Varför? Jo, om jag servar väldigt djupt där så kommer bollen antagligen nå bakväggen och motståndarna kan returnera efter bakvägg. Då ger vi motståndarna väldigt mycket mer tid i sin retur. Serv mot mitten, sen volley ner mot den ytan som är öppnad. Här vill jag ha volley mot bakvägg så att den går långt ifrån spelaren. Bra där. Den sista då. Eftersom Olle normalt sett spelar australiensisk uppställning så kommer han nu söka den här positionen. Och vi servar mot sidglas, vilket innebär att han måste vara väldigt försiktig med att jag kommer förbi i korridoren. Så en lite långsammare serv kan rekommenderas, men framförallt att han när han servar har klart för sig att han måste täcka den rake där. Och volley ner mot mitten. Det är perfekt. Yes. Här får vi ihop en helhet kring serven. Dels är det ju serven som teknik, att den går i den riktning vi vill. Men också att Olle är tydlig över var han ska efter han har servat. Att han kommer fram och sätter sig i ett split step och är i position och sen kan utföra sin volley. För mig, först där är vi klara med vårt servmoment egentligen. För vi har etablerat vår position vid nät och kommit igång med poängen på det sättet som vi vill. Det syns inte att den gick i nät. Nej, man hör dock.